Hej och välkomna till den här genomgången som ska handla om vad är en syra och vad är en bas. Syra och baskemi som vetenskap är mycket viktig och förklarar många av de processer som sker både i kroppen och i naturen. Ett exempel är de försurningsprocesser som sker i sjöar och vattendrag. Ett annat exempel är det buffertsystem vi har i blodet. Men vad är en syra? Och vad är en bas? Innan kemisterna började studera företeelserna gick man på hur de smakade. Man sa att en syra smakade surt och att en bas smakade bittert. Självklart är dessa definitioner begränsande. Och i slutet av 1800-talet kom istället den här mannen, Svante Arrhenius, att utvidga den här definitionen. Svante Arrhenius var alltså en svensk kemist. Och han definierade begreppet syra och bas enligt följande. Han menar att en syra är en substans som ökar koncentrationen av de här vätejonerna. Medan en bas är en substans som ökar koncentrationen av hydroxidjoner. Det man måste tänka på i den här definitionen är ju att den är visserligen vidgande jämfört med vad som smakar. Men det är fortfarande så att det finns begränsningar. Bland annat för att den bara gäller när vi har det i vattenlösningen. När det finns i jonform. Dessutom så finns det många baser som inte är av den här sorten. Hydroxidjoner. Och den har vi också missat då. Så lite senare, inte många år senare, så kom istället den här mannen. Brönstedt, Johannes Brönstedt. Han var också en skandinav, en kom från Norden, men han var dansk. Och han utvidgade definitionen lite ytterligare på det här sättet. Han menar att istället att syra är ett ämne som donerar protoner i proteolys och att bas är ett ämne som upptar protoner i proteolys. Denna definitionen är ju den vi kommer använda oss av nu lite senare i den här kursen. Då den är, även innefattar de som inte är vattenlösning och flera olika typer av basjoner. Dessutom så är det inte alltid att det blir vätejoner heller. Det kan finnas något som kallas för eller oxoniumjoner. Så den här definitionen är den vi kommer att titta närmare på. Jag tänkte dock vi skulle börja med det här begreppet protolys. Protolys är ett grepp vi använder när vi ska förklara hur en syra-basreaktion sker. Och därför är det också viktigt att man förstår vad det innebär. En protolys är alltså en reaktion där protoner avges och upptas. Vi kan ta ett exempel, väteklorid, HCl. Säg att vi löser den här i vatten. Och det som kommer hända här nu när den här ska reagera är att den här kommer donera eller avge en proton till vatten. På det här sättet. Och det bildas den här oxoniumjonen H3O+. Och sen då vår kloridjon. På det här sättet. Och enligt med den här Brönstedts syra-basdefinitionen så är det ju en syrat ämne som donerar en proton. Och eftersom HCl i det här fallet är den som ger av en proton till vatten så kommer HCl i det här fallet till det här paret att avge. Vilket gör att den fungerar som en syra. På samma sätt kan vi då titta på vårt vatten här, som i det här fallet är den som tar emot en vätejon. Och då fungerar vatten upptar H+. Och då ser vi istället att den måste vara en bas. I en syra-basreaktion så finns det alltid en fungerande syra och en fungerande bas. I det här fallet så är väteklorid vår syra och vattnet vår bas. Den här, som jag sa innan, är en så kallad oxoniumjon. Och är en så kallad surjon. Förekomst av de här jonerna gör att det blir mer eller mindre surt. Ju fler sådana vi har, desto surare blir lösningen. Så
Så det här är alltså en proteolys, och det här måste man förhålla sig till, det här begreppet. Om vi nu tittar vidare, så tänkte jag skulle förklara lite olika typer av syror och hur de ser ut. Jag tänkte vi skulle ta några fyra av de vanligaste. Vi kan börja med saltsyra, som var den jag visade innan. Det betecknas alltså HCl. Och är faktiskt en vattenlösning av väteklorid. Om man löser mycket av den här HCl i gasform i vatten, så kommer lösningen när den är som mest att bli 37%. Och då finns det både den här i lösningen. Det finns såklart vatten. Och sen finns det också kloridjon. Det som är här är ju att det här är en stark syra, vilket betyder att det kommer att genomgå en fullständig proteolys. Det betyder att alla de här kommer att övergå till de här. Om vi tittar på nästa, så har vi en salpetersyra istället, som har den här beteckningen. HNO3. När man löser HNO3 med vatten så kommer det se ut så här. Den här kommer också att donera en proton, precis som ni gjorde i föregående exempel. Det bildas oxoniumjoner och nitratjoner. Om man gör samma sak här, att man ska lösa den här i vatten, så kommer den i sin lösning att uppnå ungefär 68%. Och även det här är en stark syra, det betyder att alla de här kommer att donera sina protoner när de reagerar med vatten. Man säger att den har en hög proteolysgrad. Nästa syra jag tänkte visa är svavelsyra. Och den har beteckningen H2SO4. Som ni ser här, så skiljer den här lite. Vi har två stycken väten i den här. De här har vi bara en i. Man kallar den här för en tvåprotonisk syra. Eftersom den har två stycken väten att donera. Så den kommer proteoliseras i två steg. I första steget så reagerar med vatten. Sådär. Och det som kommer hända är att en av de här kommer doneras till vatten. Och det kommer bildas våra oxoniumjoner. Och sen så kommer det bildas vätesulfat. HSO4-. Den här sen kan övergå igen och bara proteoliseras en gång till. Så HSO4- reagerar med vatten. Och den kommer också att donera. Och då kommer det ske än en gång. Och vi får vår sulfatjon. Så här sker det alltså med en tvåprotonisk syra. Den kan donera i två steg. Alla de här tre jag tagit än så länge som exempel är så kallade starka syror. Och det betyder alltså att den genomgår en fullständig proteolys, där alla de här övergår till de här. Det ser också att den här pilen går alltid åt detta hållet, den går inte åt andra hållet någon gång. Utan alltid åt det här hållet. Det betyder att alla de här reagerar med vatten och bildar det här. En fullständig proteolys. Nu ska vi titta vidare på kolsyra, som är så kallad svag syra. Kolsyra har beteckningen H2CO3 och bildas när vi löser koldioxid i vatten på det här sättet. Alltså bildas när koldioxid löses i vatten, och då har vi koldioxid plus vatten bildar kolsyra. Även den här är ett fototon, men skillnaden är att den är svag syra, så den kommer inte genomgå en fullständig proteolys. Men den kommer reagera med vatten. Och bilda vår vätekarbonat, det kommer gå sådär. Vi tar en dubbelpil. Eftersom det är tvåprotonig, så kommer den här, även den här, gå vidare, den här vätekarbonaten. Och donera en proton till.
Och då kommer det även att bildas en surjon och karbonatjon. Den här karbonatjonen här är alltså en jon som inte kommer ge. De här gör ju inte någon pH-förändring, men det gör de här surjonerna. Det här finns naturligt i haven och då kallar man det för naturlig försurning. Alla de här fyra syrorna är alltså syror. Det som skiljer kolsyran från de andra tre är att de andra tre är starka syror som genomgår fullständig proteolys. Medan kolsyran är en svag syra och därför så finns det vissa av de här som inte reagerar eller kommer gå tillbaka. Det var syror. Vi har ju också några olika baser jag tänkte skulle nämna. Då har vi vår första bas som är något vi stöter på ofta in i labbet och det är natriumhydroxid. Natriumhydroxid finns ju naturligt också i våra skåp. Bland annat propplösare består av natriumhydroxid. 40% tror jag det är, så det är inte ren natriumhydroxid, men den har natriumhydroxid. Det finns också vissa diskmedel, maskindiskmedel som har natriumhydroxid i sig. Starkt frätande och en stark bas. Har beteckningen NaOH. Om vi nu tittar på den här så kommer den att först och främst utgå i en jonform. Så NaOH bildar natriumjoner och hydroxidjoner här, den basiska jonen. Om vi tittar på ammoniak som är en kemikalie som exempel, NO3, så kan den reagera med vatten. NO3 plus vatten. Och här är det så att i det här fallet kommer vatten vara den som donerar. Det betyder ju att vi bildar ammoniumjoner och den basiska jonen, hydroxidjonen. Det man kan se här är ju att den här donerar. Och blir därför en syra. Medan ammoniak är den som upptar. Och därför blir en bas. Det som vi har här nu det är att vatten kan ju i ena fallet när vi håller på med syrorna fungera som bas. Och i andra fall som en syra. Och det är olika egenskaper helt enkelt. Så där, det var det jag tänkte gå igenom vad som handlar om syra och baser. En liten introduktion. Tack så mycket för att ni tittade.